Lucas. All I need some more. Jester. All I need some red jacket. Så hur ser framtiden ut? Men det ser ljus ut, det ser ljus ut, definitivt. Vad tänker du om ett, två år? Vart ser du dig själv? Jag could see med två baddies, champagne. Nej, jag skojar. Jag vet inte, jag är 18 då. Hur många hits har du under bältet då, tror du? 4-5 stycken, tror jag. På två år? Det är jag hoppas du har fler, bro. Fler. You gotta be humble, alltså. Det här är ju humble. Fyra är bra, Det är två per år, ska man säga. Tjo, är du där eller? Ja, jag är här. Okej, jag är där om typ 5 minuter. Nej. Hur var det trip? Det var chill, tycker jag. Hur var födelsedagen? Helt okej, var några kompisar. Vi grillade på softa typ. Det är något såhär extra typ. Ni bara jagade kossorna där i lerum och stekade dem direkt. Här kommer igen, Bim bim, hello. Tjena. Såhär. Hej. Tjena Lukas, jag har ett Vad gör vi? Nu ska vi till lab, så det heter. Kort möte, vi är ett träningmöte. Och Simon är här, så let's go. Det känner jag verkligen. Det är också första steget i ett arbete med dem. Jo, men det var nice. Nice ställe. Nice människor. Kul att få lite ny knowledge om allt. Så yeah. Vi ska styra efter detta eller? Yes. Fan vad nice i kontoret var alltså. Skitskönt folk alltså. Det är riktigt nice folk att jobba med. Today is a new dawn, is a new light, and I'm feeling like I'm on my way to the studio to hook up with everybody else. I haven't really been in a studio that much since I started working at Universal EMI, so it's always fun to be there, especially like when Lucas comes through. He goes to school in another city, and it's an intense week whenever he's here. He's staying at a hotel over there, and the studio is a 4-minute walk from his hotel. Yeah, excited. Let's see what day two brings. Solens mörka rum i skenens hemlighet. Så där du skriver låtar. Enkelt! Enkelt har jag sagt till dig. Boom! Klart! Hit! Va? Så där sitter du. Okej, vi lyssnar på den här mixen bara en gång. Ska den gå? Or I can give it a different effect. So. And there were ad-lib on Lucas parts in the end. Like we need to turn them up. Allow it! Eller nej, Lucas, du är med här och skriver. Vi ska göra klart den här låten, för vi ska börja på en bell låt sen. Bro, nobody's going home. Wahib, lyssna, det blir ingen clubhouse idag. Kolla vad jag gör. Jag är på aktier och jag gör musik. Till skillnad från alla här. Double up! Free alla grabbar. Free Yusen. Free Abdi, cook food. Free Juan. Kan du inte köra några a cappella för oss? Straight off the top of the dome, rock a microphone, freestyler. Straight from the top of the dome. Ooh. Calling me Post Malone. They know I'm all alone. I ain't going home. Det är en jävla muckfest alltså. Har ni träffats? Hälsa bror. Seke, Simon. Vad tror du det här är? Du kommer in och hälsar lite. När jag kom in så lyssnade jag. Man hälsar. Jag har lärt dig bättre. Nu håller jag en singel, antar jag vet inte. Titta på kameran, inte på mig. Okej, okay, ja, jag vet inte, vi håller på med en låt just nu.
Nobel med in the book just nu. Och pålägger lite kör och sånt, lite nice. Vad gör du? Den där typen av kören tänker jag. Här var väl och la lite körer. Skriver lite text. Refrängen är klar. Nu det är mot versen, va? Let's go. All right. On our way home. Just finished a banging studio session. Had a great day with Lucas and Simeon and now Bell. Pablo in the back, not me. It's been an eventful day. Yep, nu är det sista dagen här. Jag är på väg hem nu. Det är nice. Så här, några bangers. Haft lite möten och sånt. Och nästa vecka ska jag komma upp igen på fredag. Och då ska vi räcka musikvideo till min debutsingel. Så yeah. Jo, men det är spännande. Jag är taggad. Det ska bli skitkul. Jag är så jävla obekväm framför den här kameran. Du får snacka. Nej, det är du som är stjärna i. Jag heter lära dig att snacka. Ja, här är vi. Jag kommer. Jag är taggad. Jag är jättetaggad. Han går runt och säger att vi driver i studion med hans dialekt. Vem driver med dig? Tjap, rikar vi utroller med lör. Tack för en bra vlogg. Peace out. Tåget går. Hoppas vi hinner. Peace out. Girl, you don't know how I feel. Since you've been away, oh baby, yeah. Any chance that you could take my call? If I doubt you today, I'm gonna say that you don't wanna talk, but it's cool. I've been thinking about you all day long, hoping you pick up your phone. And I know that I don't wanna lose your love. Oh baby. Ooh, girl, I got a secret place that we could go. Cause I really wanna be alone. And baby, nobody else gotta know. Just meet me later on the low. Don't tell me you're my heartbreaker. Cause girl, my heart is breaking. Don't tell me you're my heartbreaker. Cause girl, my heart is breaking. Ja, det där var Blimen. Vad är det?